håller just nu på med en undersökning som handlar om mjölkprodukter. Kan du prata lite högre? Ja, absolut. Eller är det något fel på telefonen? Det låter väldigt tyst. Hörde ni bättre? Ja, nu har vi kopplat in mikrofonen, förstår jag. Ja, vi håller på med en undersökning som handlar om mjölkprodukter riktat till barnfamiljer. Så jag tänkte kolla om ni hade tid över för att svara på frågor. Barnfamiljer? Mm. Har jag kommit fel då? Kanske, eller? Har ni barn? Ja, fast de är ju inte riktigt här nu. Nej, okej. Men det är en undersökning som går till er då liksom. Ifall ni har tid över för att svara på frågor. Ja. Mm. Får jag börja med att fråga hur gammal du är? Jag är 56 år. Ja. Och finns det barn i hushållet som är mellan 5 till 8 år? Nej, de är 15 och 17 år gamla. Jaha, ja, ja okej. Ska vi se. Jag vet inte hur du har fått fram informationen. Från det offentliga nummer som köps upp. Från jag vet inte, vem är du försöker prata med? Det spelar ingen roll, bara en förälder liksom. Ja, men har du gått efter någon telefonlista då? Ja, men jag har fått fel nummer eftersom du ska ha fått tag på folk som är mellan 5 till 8 år, som har barn som är mellan 5 till 8 år. Så jag har antingen tryckt. Ja, eller så. Ja. Ska vi se, är det 013 03? Ja. Ja, okej, vad konstigt. Erlandsson ska ha funnit ett barn som heter, men det gör det inte. Nej. Nej, men då har det blivit något. Jag heter Josefin, min dotter. Ja, okej. Ja, men då får jag be om ursäkt att jag störde. Så förlåt, det var trevlig kväll. Jag kanske blev något fel i systemet då. Ja, möjligtvis. Ja, det var tråkigt, hörde. Ja. Mm. Tack så mycket, hej då. Hej då.